Det här uttrycket ska jag förenkla och det första jag gör är att jag förenklar det här då. Jag har Tan 190 grader. Sedan har jag minus Tangens 10 grader eftersom Sinus 10 genom Cosinus 10 är det samma som Tan 10. Sedan eftersom att jag har en periodicitet på 180 grader för tangens så är tangens 190 grader detsamma som tangens 10 grader. Så jag har tan 10 grader minus tan 10 grader som är lika med 0. Så svaret är 0.